Jag heter Staffan Hugemark och är ordförande i Linjettförbundet. Och jag står här på varvet tillsammans med, vi kan plocka fram er här, bröderna Gustavsson, Marcus och Daniel. Som ska hjälpa till. Vi kör det här eventet tillsammans med, ni får gå bort här så syns det hur kort jag är. Vi gör det här eventet tillsammans med Rosätra. Och till min hjälp har jag också våran senior, inte senior, sen i år, nya Sailing Master Martin. Som också kommer jobba som bildproducent under det här eventet. Med i styrelsen. Och normalt så ordnar vi aktiviteter för våra medlemmar. I och med att det här är en aktivitet nu som vi gör tillsammans med Rosätra, så har vi även en del med som inte är Linjettförbundsmedlemmar. Så jag ska ta och passa på att bara kort presentera Linjettförbundet. Har man en linjett så är man med i Linjettförbundet. Nej, det behöver man inte göra, men de flesta, många är det. Vi har 642 tror jag det var, medlemmar per idag. Och vi är ett väldigt aktivt förbund och gör normalt sett mycket aktiviteter. Förutom sommarsäsongen så har vi ofta en aktivitet i månaden som är olika föredrag och träffar. Och vi ordnar en del små extra kappseglingar och träffar i skärgården och så vidare. Så att man får jättegärna bli medlem om man inte är det. Vi har också, men i år har det inte blivit så många träffar, så det här, om det här konceptet funkar så kommer vi att kunna köra det tills den här eländiga pandemin lämnar oss. Och ja, några förhållningsregler eller instruktioner för den här dragningen. Vi kommer börja med en presentation som hålls med en PowerPoint-bildspel. Som Daniel och Marcus pratar till. Och sen i andra delen så går vi runt och tittar på båten och visar lite olika detaljer. Vi kommer lägga in i den här hela underkvällen ett antal små undersökningar. Så vi skickar upp och så får ni svara på dem. Och det är så att de alla är anonyma utom den första. Så den första, då ser vi vem som svarat. Och den handlar om man är medlem i Linjettförbundet eller inte. Och vi gjorde den till icke-anonym för att där kan man säga att man är intresserad av att bli medlem. Sen är alla svar anonyma och vi ser inte vem som har svarat vad. Och det här gör vi för att dels kunna få lite kul statistik själva. Och även lite information tillbaka till, lite feedback tillbaka till Rosätra. Och om ni såg de här bilderna som rullade som introduktion här, så fanns det där instruktion om hur det här funkar. Det finns en knapp som jag noterar att många av er har hittat redan innan vi började. En mute-knapp där vi nu har stängt av mikrofonen för allihopa. Den kan ni slå på när ni vill ställa en fråga, men inte bara rakt ut utan jag kommer säga hur vi gör det sen. Vill ni även visa er kamera och visa er själva så kan ni slå på av video med den här videoknappen som ligger precis bredvid den. Sen finns det en viktig grej här, är en knapp som det står chatt på. Där kan ni få fram ett fönster som visar, ni kan skriva i det och ni kan se vad andra skriver. Vill ni ställa en fråga till oss så kan ni skriva frågan där om ni vill att vi ska läsa upp den och få den besvarad av troligen bröderna Gustavsson här. Vill ni ställa frågan själv så kan ni bara skriva fråga, ordet fråga. Då kommer vi att när det passar in att säga till er. Och då kan ni ta och slå på er mikrofon och ställa frågan själv. Så det får ni välja. Om ni vill att vi ska ta den, då skriver ni frågan. Vill ni säga den själva så slår ni på den där. Jag tror att det var allt. Så vi tar och börjar nu med den första lilla undersökningen som handlar om medlemskap. Nummer ett. Kommer den komma upp på skärmen här och så svarar ni. Bara genom att klicka. Och den handlar då om ni är medlem i Linjettförbundet. Och det här är den enda som är där vi ser vem som har svarat. En sak till som jag glömde nämna. I och med att ni är med i det här eventet och om ni väljer att prata eller synas i bild
så godkänner ni att vi lägger ut den här filmen sen på våra webbplats och våra YouTube-kanal i enlighet med våra personuppgiftspolicy i våran GDPR. Så bara så att ni vet, då har ni gjort det medgivandet om ni själva gör det till känna. Så, det var första undersökningen. Ska vi visa resultatet på skärmen? Hittar du det? Ja, där kommer det. Då ser vi 91% i medlemmar, 6% är inte det, och vi raggade helt plötsligt 3 nya medlemmar. Vi har Öysten med här, hörde jag förut, som är vår medlemsansvariga. Så han kommer vara på er som en igel efter det här. Vi kan ta nästa. Så ifrån och med nu så är alla anonyma, så att bara så ni vet. Så nu tar vi nästa, nummer 2. Och den handlar då om hur coronapandemin har påverkat ditt seglande. Och sen vill vi veta vad ni har för båt. Och det finns även icke-linjett med där om ni scrollar ner i det där fönstret. Ibland får inte frågorna plats i sin helhet, så man måste scrolla lite för att komma åt alla alternativen. Och du spelar in nu. Är det så? Ja, spelar in. Ja, bra. Det är absolut, Matti. Glömde ju det som vanligt. Så har vi fått, får vi svar? Mm. Det fortsätter att ticka på. Ja, då bryter vi där. Och då tittar vi på de svaren. Det är en tredjedel som har använt båten mer på grund av corona. Ett fåtal som har använt den lite mindre, eller mindre. Och den vanligaste linjetten här, om vi scrollar ner lite i den här listan. Man måste scrolla själv, ja precis. Det är linjett 37. Hoppsan. En fjärdedel har linjett 37. Följt av linjett 33. 35, 34 och så vidare. Och där har vi några som inte har linjett än. Det är bara en tidsfråga. Öjs, den kan hoppa på dem. Öjs, ni får hoppa på dem. Då lämnar jag över till Daniel som kommer börja presentera. Ska jag stänga av min helt och hållet. Vi hör inget. Kan du filma lite mer uppifrån, Staffan? Apropå längder. Ja. Nu ser vi inte. Det är väl Daniel då. Det var vad jag gör. Jag har tagit ner det punktet. Daniel, varsågod. Så. Tack för introduktionen, Staffan. Marcus och jag står här framför 39 bakom oss. Vi ska gå runt och kika på den sen. Men vi börjar med att... Nu ska vi se om Staffan har lärt sig sin gimbal här som han kör idag. Lär oss tekniken. Där är vi. Som Staffan sa, kul att så många har kommit hit. Jag tror det är över 100 stycken just nu som lyssnar på det här, och det är jättekul. Det är speciellt trevligt att träffas i verkligheten, men på det här viset så når vi faktiskt ut till ännu fler, och ännu mer fler människor kan vara med på Linjettförbundets träffar. Så det är superbra. Jag har en PowerPoint-presentation som jag kommer visa.
där vi kommer börja prata om 39an och vilken bakgrund vi har till den, vilka tankar vi har, varför vi har valt 39 fot och inte 45 eller 35 eller någonting annat. Och där får ni reda på lite fakta om båten också. Sen tar vi en promenad, sen tar vi en paus efter det. Och sen tar vi en promenad runt båten. Vi börjar nere, tittar på skrovet. Vi har också fått in en köl här idag faktiskt i byggnaden. Direkt ifrån Eskilstuna gjuteri. Och vi går ner och tittar på skrovet. Sen ska vi ta en sväng uppe på, titta på däcket. Och sen går vi in också och tittar i inredningen i båten. Den lilla inredningen som finns just nu. Så det är planen. Välkomna, så kör vi. Här ser ni en bild på 39an. Och vi har ju jobbat mer digitalt med 39ans utveckling om man jämför med tidigare linjetters. Vi har fått en bra kombination mellan vårt arv som vi har och sen den digitala som vi också har lärt oss sista åren. Så, och det har gjort möjlighet att vi har liksom kunnat titta på båten på ett helt annat sätt innan den är färdig. När vi började prata om linje 139, det var väl en 2-3 år sedan ungefär. När vi kände oss att 43an var utvecklad och seglingsklar. Då börjar alltid tankarna gå på nästa fina båt som man kan knåpa ihop. Och då var det liksom vissa faktorer som har varit genomgående. Och det här speglar mycket av de linjetterna som seglar idag också. Men det viktigaste var för oss att den skulle vara hanterbar på 2 personer. Och det är att den också ska vara manöverbar från styrman. Så att en person ska kunna segla båten tryggt. Det har vi kört ända sedan vi byggde linjett 40 egentligen. Då tamparna började komma ner till styrmans händer. Och det känns jätteviktigt. Vi har också en devis som pappa alltid haft med sig. Att vi ska bygga en båt som har bra egenskaper. Och snabb och kul båt att segla. Vi bygger inte efter en regel. Mätetalet kommer att bli det blir. Och det kan också ändras över tid när reglerna görs om. Så att det viktigaste är att bygga den roliga båten att segla helt enkelt. En annan sak också är att vi vill ha enkelhet och trygghet. Och det har gjort att vi har velat byggt ett skrov som kan bära. Kan gå fort med relativt liten segelyta. Så ganska smal vattenlinje för att kunna gå bra med inte allt för stor segelyta. Och därmed får man en säkerhet och hanterbar båt. Staffan skickade ut en fråga här till de 130 stycken som var anmälda. Och då fick vi flera frågor som ställdes utifrån temat varför just 39 fot. Och vi landade väl 39 fot där, dels för att vi har vår 43a relativt ny också i familjen. Och där känner vi att vi har en storlek som täcker in långfärdsbåten och för den stora familjen. Och 34an bygger vi många av nu. Och det är väl det så långt neråt i storlekarna vi kan gå med vår produktion och vår teknik och vårt hantverk. Så landar man någonstans däremellan. Och 37 har vi haft, 40-fotaren har vi haft, så det fick bli 39. Och utifrån faktorerna att den kan fortfarande hanteras väldigt tryggt och bra på 2 personer. Den har också en bekvämlighet för 6 personer som är lite mer bekväm. Och storlek och volym då än vad de mindre båtarna har. Nu är vi många 37 ägare här, så vi ska vara noga med vad vi säger om 37an och 39an här. Prestandan är någonting som vi har funderat på. Den här kommer, som vi ser, den har lite djupare köl än vad den linjett har haft tidigare. Och den har också lite mer relativa segel. Så att prestandan har väl åkt upp en aning också på 39 fotaren kontra de tidigare modellerna. Och sen att 37an har vi faktiskt byggt i 13-14 år här, och vi har byggt 70 exemplar av den.
Så att det känns med hedern i behåll att vi stannar den produktionen där. Och ja, då blir 39 fot ett naturligt steg att landa på. Ja, ökad segelprestanda har jag pratat om. Bekvämlighet och volym. Den här båten är lite högre än de tidigare, eller om man jämför med 37an. Den är nästan samma höjd som 43-fotaren. Men det är ju också den här volymen inuti som moderna båtar har. Den dubbla rattarna med stor sittbrunn har också varit en viktig sak som jag känt att 43ans lösning har landat bra med. Så då, och de dubbla rattarna då med den här öppningen akterut har gjort att har fungerat väldigt, väldigt bra på 43an. Och därmed har vi valt att verkligen ta med den in i 39an. Nu ska vi se, nu är Marcus som lär sig köra kamera här. Jag tycker jag är för kort. Ja, han vill ha upp kameran lite grann. En annan sak som har fungerat bra på tidigare modeller är de större ljusinsläppen med fönster på sidorna. Nu ser ni en 34 där i bakgrunden som har fönster i friborden. Och vi bygger flera 34 i år med fönster i friborden och 43an har ju det som standard och även en del 37er har det. Så att efterfrågan av större ljusinsläpp är helt klart dominerande. Vi har haft lite svårt att vänja oss med den designen själva med de här kanonluckorna på sidorna som pappa säger. Men när man har seglat båten ett par dagar med fönster i fribordet, då vill man inte välja bort det. Är den vanligaste kommentaren som vi hör. Så att fönster har blivit standard på den här 39an har varit en självklarhet. Skulle kunna pausa där och köra en liten sån här undersökning med anledning av det. Och det är så att jag och min familj har ju en av de 37erna som har fönster. Vi var först med att ta hål i båten. Och något som jag själv var emot, men min sambo och min dotter då övertygade mig om att det skulle göra så. Vad bra att du lyssnade. Ja, och då sa min sambo här då att det är ju utmärkt eftersom du alltid får stå och laga mat. Du alltid klagar på att du lagar mat medan jag seglar, för det är så vi gör i vår båt. Så kommer jag ju kunna se mer av skärgården med de där fönsterna. Så då kör vi en liten fråga här om matlagning ombord, mathållning ombord. Ja, just det. Mm. Det hörs inte längre. Ska se, hittar du den? Ja. Och den här handlar även om grundstötning. Vilket vi kanske skulle tagit när vi kom in på kölen där. Men nu tar vi det. Så för er då som inte har linjett så kan jag ju säga det. Nej, nu låter inte. För er som inte har linjett så är vi linjettägare inte, många av oss inte så rädda för att gå på grund. De är lite byggda för det. Så att vi använder kölen till att loda med när vi ska in. Vi gör. Så, och det räknar vi inte som en grundstötning utan det är mera en riktig smäll där. Sen vet vi att en av våra styrelsemedlemmar där när vi provkörde den här i veckan så sa han att han saknade alternativet backa på grund av förekommande anledning. Så att då tog vi med det. Ja, då verkar vi vara klara. Ska vi ta och kolla på resultatet? Ja, det är ju över 80 personer som antagligen ljuger. Nej.
Ingen som svarade nej åtminstone, inte så någon såg det. Det trodde jag skulle vara fler svar på. Okej, okay. Och så tittar vi på matlagningen, ska vi se här. Ja. Hälften lagar gärna mat under gång. Det är bra. Det är bra, och det finns ju ett pantry i de här båtarna som passar ganska bra för det. Då fortsätter vi. Daniel, varsågod. Tack. Spännande att hälften lagar mycket mat under gång. Det känns roligt. Då ska vi fortsätta bygga. Då har vi byggt hyfsat bra pantryn hittills. Då ska vi ta med oss det till framtiden. Ja, du menar, ni ska inte plocka bort pantry? Pantryt kommer att vara kvar. Jag ska rita in det igen. vi får ta med pantryt även i framtiden. Och de verkar fungera då även under gång. Jättebra. Det var de egenskaperna. Enkelt, säkert, tryggt, bekvämligt. Segelprestanda, ljusinsläpp och dubbla rattar. Nu tänker jag gå vidare lite grann och prata om skiftet som vi har haft här sista året på Rosätra. Sedan 1886 så har vi byggt båtar väldigt mycket med händerna och utvecklat båtarna väldigt mycket med händerna och tankar. Såklart har vi ritat mer och mer och räknat mer och mer på Rosätra, men det är med linje 39 som vi tar ett steg att utveckla den lika mycket digitalt som vi gör i verkligheten. Vilka skärmar jag är på. Så. Eller? Där är vi. Och då har vi klivit. Ja, sen 1886 så har vi byggt väldigt många båtar här. Och vi har gjort det med traditionella metoder. Och vi gör det fortfarande med traditionella metoder. Men att vi vill verkligen toppa upp dem med utvecklad digital teknik. Och pappa Mats har ju lyckats tillsammans med Oskar Södergren göra den här mixen. Vi har börjat med att utveckla en modell som vi har använt i, som vi, förlåt, nu rör det sig lite grann runt omkring här. Vi har börjat med den biten som vi har gjort genom tiderna här. Alltså vi har gjort en modell. Vi har också testat den i badkaret. Pappa har testat den i badkaret. Och sen har vi sågat upp den i decimeterbitar och ritat av den. Och därifrån så har den då gått in i den digitala världen. Och sen har vi designat hela båten i datorn ihop med Oskar Södergren som har ritat den. Och så har Mats, Marcus, Kristoffer och jag jobbat med ritningar och digitala verktyg. Och det här har gjort att, ja, det finns verkligen nya vinningar att ta. Till exempel så har vi det här visat, jag ska se, nu ska jag byta till min skärm här. Ska vi se om vi kan få upp den i spotlight istället för kameran. Funkar det? Ja, den ser jag samma. Och det här är bara ett exempel på hur vi kan se båten i olika lutningar. Och också med de olika lutningarna då, så ser vi de olika center of buoyancy, center of gravity, alltså det placementets tyngdpunkt och viktens tyngdpunkt och även flytkroppens tyngdpunkt. Och sen ser vi också hur båten har kunnat, ser vi på ett lättare sätt hur båten uppträder i olika lutningar. Så det här är ett exempel som vi har kunnat se och lära oss och jobba med på ett digitalt stadie. I det här skiftet så har jag en viktig sak och en sak som vi varit lite oroliga för. Det är ju att vi klarar av att hålla kvar linjettens former och design
ja, viktiga designelement. Man går ju runt på en del båtmässor ibland och fasas lite grann över hur, liksom, hur CAD-tekniken har tagit över. Och det har blivit för raka hörn helt enkelt. Och det har blivit för rak design, speciellt på överbyggnaden. Och där har vi verkligen varit måna om att spara våra naturliga former med på linjettens däck speciellt. Utifrån då de formerna som vi har vaktat på linjett har vi också naturligtvis fått kompromissa lite grann med Oskars sätt att se på ytor och former. Så att vi har ju några delar av båten där man kan se att det är lite tydligare kropp och lite tydligare formspråk. Men det är väldigt, väldigt små steg vi har tagit. Men vi har ändå fört in den vinkeln i designen. Så det här är ett fantastiskt sätt att se att liksom, vårt traditionella hantverk kan verkligen kombineras ihop med den digitala tekniken. Ni ser att Marcus går runt och filmar i sittbrunnen. Här har varit en viktig del för oss där vi har ritat upp den väldigt noggrant. Men sen har vi också i pluggstadiet, alltså en naturlig mockup helt enkelt, har vi gått på väldigt mycket med slippapper och spackel. Speciellt pappa har tillbringat ett antal timmar uppe på däcket för att göra det till den linjetten som vi vill ha. Nu ska vi se. Förlåt, nu hoppar jag lite fram och tillbaka. Vi går dit. Vi kommer tillbaka till hur vi slipade uppe på däcket innan vi gjorde formarna. Det här är lite för att förklara för de som inte har sett det tidigare. Så här har vi alltid byggt båtar på Rosetta. Det här är när vi förstorar upp modellen då 1:10 till naturlig storlek. Och ribbar upp skrovet och sen däcket och sen bygger en one-off-båt helt enkelt och seglar den som då blir på namnet pluggen. Det här steget är ju väldigt arbetskrävande och tar extremt mycket timmar att bygga. Även om du är skicklig så tar det lång tid. I och med att vi har designat linjetten digitalt så har vi också haft en möjlighet att då göra pluggarna lite mer effektivt. Det ni ser nu i bild är ifrån Macromold som ligger i Kopparberg i Sverige. Där har de en stor CNC-fräs. Den röda ställningen som ni ser ovanför den upp- och nervända båten. Det är alltså en stor CNC-fräs som fräser ut skrovet med en säkerhet på 0,01 mm eller 0,1 mm. Vilket gör att det blir otroligt exakt efter ritningen. Så enkelt sagt så kan man säga att man mejlar iväg en ritning. Och efter två månader så svänger det ner två lastbilar här. En med skrovet och en med däcket på. Så har man den här pluggen eller färdiga mockupen. Och det har varit helt fantastiskt i en båtbyggares värld att kunna få det här, den här komplicerade formen och det här otroligt arbetsintensiva delen av båtutveckling att ske så här. Och det blir väldigt exakt och väldigt bra. Och till grund för det här så ligger ett väldigt gediget arbete i hela designprocessen. Nu ska jag se om det är min skärm som kommer upp i spotlight igen. Jättebra. Just det här programmet heter Rhino. Och det är ett av verktygen som vi har använt när vi har utvecklat. Vi har kunnat sätta på vinschar, avlastare, motor och rätt saker. Och här ser man hur vi har försökt att efterlikna en linjettform så mycket som möjligt. Men utöver det här så behöver man också lägga en handpåläggning på vissa saker.
det ser ni här på en bild. Här sitter då pappa på bäcket innan vi ska göra formen på det. Och här kan man ju då påverka formerna så som man vill genom att slipa och spackla på och ändra dem. Så det här blir en trygg och säker resa på båda, på alla sätt. Nytt och gammalt. Jag ska beskriva de här stegen här också, hur vi har gått tillväga då. De första delarna här har jag pratat om. Utöver det här då så bygger man formen direkt på den här pluggen. Både på skrov och däck och innerliner. Innerlinern är ju balksystemet i båten och även tak innerliner i båten. Vår plan är nu att den här båten ni ser bakom oss, den kommer testseglas. Vi har sagt i år innan jul. Den kommer inte vara färdig, men den kommer kunna sjösättas och få mast och köl och roder och styrning. Och så kommer vi lasta i vikter i den här så att det balanserar upp och blir en riktig båt i deplacement. Efter det så kommer vi kunna göra korrigeringar i båten. Eventuellt korrigera någonting om det behövs utifrån seglingsegenskaperna. Och då är det väl mest balansen i båten, både tyngdmässigt och profil, alltså vattenprofilen och vindprofilen, alltså mast och köl. Och roder och såklart. Sen nu börjar ett jobb som vi redan gör nu med inredning, att vi ska standardisera produktionen redan i här stadiet när vi tar fram den första båten. Och sen ska vi bygga till i sommar kommer 2 linje 39 seglar. Dels den här ni ser här bakom oss och även 3902 som också har en ägare till sommaren som ska segla. Så det gör att vi liksom på även redan under första året får vi fram 2 båtar som är standardiserade och rätt i designen. Tidigare har det här kanske tagit 3 år för oss att göra. Så att vi skrapar ihop produktutvecklingen på lite kortare tid. Vilket är väldigt viktigt för framtiden. Ja. Det var saker om utvecklingen och just kombinationen av vår historia och framtiden. Det känns jättebra att göra det här. Ja, att vi har kunnat gjort det här med just 39an. Det har ju varit en fråga här ett decennium bakåt som man ofta får. Hur ska ni utveckla båtarna i framtiden? Men här känner vi att vi har fått en väldigt bra och tydlig väg framåt. Och det här applicerar vi på linjetterna och det första vi gjorde här det var egentligen på 2050 som vi byggde förra året. Eller förra året, 2 år sedan. Och i år gör vi samma sak på linjetter till 9. Sen har vi också, bygger vi också en 2043 i år som kommer segla till sommaren. Så i år är det faktiskt 2 nya modeller på Rosetta båtvarv som ska segla. Och bara det är en ganska stor kraftsamling så det är fantastiskt att kunna göra det. Så tittar jag på Staffan och Martin. Ska jag gå vidare eller ska vi göra någon... Har du några frågor som passar? Jag vet inte. Vi kan ju ta en... Jag kan låna den här kameran. Så. Vi har ju en där som vi skulle kunna ta som den där som heter nummer 5. Som handlar om val av däck och segel. Den här första båten ni bygger, vad kommer den ha för däck? Den kommer ha flexitik. Mm. Okay. Så att flexitik på gångborden och i sittbrunnen. Och båt nummer 2 som vi bygger kommer ha teakdäck. Så okay. Vi bygger både och. Mm. Den här har ju, linjettet igen har ju halkmönster så att det går att ha vit gelkott eller grå gelkott också på gångborden. För vi, ja... Så vi har en fråga om det, vad folk skulle välja om de skulle skaffa en ny båt i år. Om de skulle välja, ni skulle välja vit gelcoat eller målad gelcoat. Det är också ett alternativ, eller hur?
eller teak eller syntetisk teak. Och det är inte jag som stavat fel där på flexiteak, utan varumärket heter sådär. Och vi har även en fråga tillsammans med den här som handlar om försegel. Om man skulle välja som den minsta focken, vad skulle ni ha? Eller vad har ni? Vad föredrar ni? En självslående fock eller en som vi brukar kalla 110 men som kommer vara 107% på den här? Sen givetvis, om ni har andra segel, det kan man ha i kombination med det där. Men utan det är just det minsta förseglet som man har. Vad skulle man välja då? Du får höja kameran lite grann igen. Tack. Tack. Skidsäsongen startar snart och då måste man ju liksom öva, lyfta armarna. Så. Ska vi se. Då hade vi alltså... Det populäraste är teak, traditionellt trä. Flexiteak var ändå ganska populärt. Och sen var det väl nästan 50-50 när det gäller försegel där, skulle jag säga. Lite en övervikt på en självslående fock. Spännande. Ja. Jag tar över nu. Jag vet inte om jag ska lämna över till dig. Vi kan ju köra, ska vi ta lite fakta först? Vad är klockan? Vi har kört en halvtimme. Vi kör lite fakta till då. Ja. Lite fakta på båten. Storsegel 53, Genoa 55 ungefär. Vi har inte designat någon sån än. Vi kommer provsegla nu, kommer provsegla med en fock och storsegel och spinnaker. Det är den segelsättningen vi har. Genoan har ju som sagt var inte byggt någon än. Så att, det står inte med någon självslående fock här. Men det sitter, jag ser att det sitter en sån skena på den här båten. Så det är tanken att man kan få det också. Absolut, helt rätt. Det är jag som har missat att skriva det. Och då kanske den landar på... Tittar på Marcus här. Den är 10-7% mindre. Så 33 kanske. Ungefär. Vi kommer inte se upp någon till den här december-tur. Nej. Ja. Bredden 395. Det är lika brett som 43an. Och det har ju med volym att göra i båten som jag pratade om tidigare. Deplacementet 8 och 7 med 2550. Så är det. Ja. 3550 i kölen. Förlåt, jag missade ton där. Gör att resten av båten väger. Nu ska vi se, nu gick det igång lite fläktar här. Ja, den där kommer nog gå i 5 minuter, tror jag. Tyvärr. Så är det när vi håller till på ett ställe där man bygger båtar. Det går igång vissa saker som vi inte kan göra någonting åt. Det här är för att... Vi får överleva bakgrundsljudet. Ja. Om det är helt ohållbart så... Nej, det går bra. Det är ingen fara. Den går i 5 minuter. Ja. Yes, jag pratar på. Så hör ni mest min stämma. Deplacementet 8,7, ja. Masthöjden 18,7 och vi kommer att... Nu ska jag se om jag hörs här. Vi hör dig väldigt bra, ingen fläkt. Jättebra, då fortsätter vi. Då är det bara jag som har fläkten i mitt huvud. Vad bra. Och vi har en 50 hästars motor här. Vi hade räckt säkert med en 40 hästare, men den har Volvo bestämt sig för att de ska sluta bygga här med tanke på miljökrav och liknande, men det kommer nog en ny 40 hästare, men i början här kommer sitta 50 hästare i båten.
Vi fokuserar mycket på vikten. Även om båten väger en del så försöker vi fokusera på vikten, och vi har börjat med det väldigt, väldigt intensivt när det gäller skrovet och injiceringen och laminatet. Så på linje 39 så injicerar vi helt och hållet med vinylester och så gott som enbart riktad fiber. Och det gör att båten blir hårdare och styvare. Och vi har också spart vikt genom att använda ett kit från Diab som heter Advanced Kit. Det är att de liksom specialskär, CNC-skär, divinucellen till både skrovet och till däcket. Och den här tekniken kommer från att vi har byggt 2050 på det här viset. Och så tar vi med oss den in till linjetterna. Och det gör att man spar nästan, bara på det advanced kittet spar man 100 kilo på skrovet i vinylester som inte sugs in lika mycket i divinucella. Vi har också en rigid bottenbalk som ni kommer se när vi går in i båten senare. Och den är också injicerad nu med riktade fibrer, och sen limmas den ihop med skrovet. Och det är också lite ny metod mot vad vi har gjort tidigare. Och allt det här sammantaget gör att vi kan lägga lite extra vikt i kölen. Här får ni en bild på båten. Vi har ju vridit och vänt på båten många gånger och många vinklar. Fått fina bilder, renderings från Oscar. Och det här gör att det blir en väldigt säker väg när man ska se hur båten ser ut både på långt håll och i närhet. Fantastiskt verktyg att använda. Nu tänkte jag gå över lite grann till, och vi har också fått... Ja, vi fick en fråga här som vi försöker titta på kölen, men jag tar den nu eftersom du nämnde kölen. Och det är en fråga som vi har fått inskickad av till oss från flera innan också. Så det verkar vara en het fråga. Och det är om det finns höj- och sänkbar köl på den här. Höj- och sänkbar köl är en fantastisk uppfinning av pappa. Som passar jättebra på linje 43. I 39 har vi sagt att vi inte klarar av att designa den mindre båten kring höj- och sänkbar köl. Den tar upp för stor del i en viktig del av båten, salongen. Så att vi har valt att välja en fast köl som enda lösningen på 39. Om man då frågar sig, finns det med olika köllängder? Kommer man göra en med lite kortare köl till exempel? Lite kortare köl kommer kunna fås. Absolut. Och den landar på om det är 2 meter då eller något sånt där. Om vi sätter kort den här båten eller kölen på djupet med 15-20 centimeter, så kanske vi blir tvungna att lägga på 300 kilo i bulben eller något sånt där. Och då blir båten tyngre. Men och på lite kortare kölkårdar, alltså kordkölskedda. Men det kommer gå att göra. Vi följer behoven från oss seglare och kunder väldigt väl på Rosetta. Så 2.15 är en väldigt djup linjett. Det är en djup linjett. Det är en djup linjett. Jag har för mig också att den smal, den är ändå lite högre i framkant, va? Eller är det så? 2.15 är längst bak. Ja. Inte så? Jo, lite så. Den kanske inte lika mycket som på din 37a, men det är lite rund i framkant, men vi kommer se det när vi går ner. Men visst, 2.15 är en ovanligt djup linjett. Men varför har vi valt den då? Ja, vi vet ju hur fin seglare 43an är. Det är så fint att segla en båt som är så styv. Och sen vill vi ha den där seglingsprestandan också. Och då har vi inte velat ge avkall på det, utan då har vi valt att göra den här 2.15. Och det är kanske så också att
vår uppfattning om vad som är djupåt, den rör sig lite grann över tiden. När vi tog fram linje 33 och den var 1,75, då var den relativt djup också. Så att vår uppfattning om djupa båtar justerar sig lite grann hela tiden. Men visst, våra vikar ser precis likadana ut, så att 2,15 kommer ju ta i. De kommer ju bara längre upp också. Ja, de gör det. Men det är någon som smälter isarna också, så då fyller vattnet med lite grann. Så, ja. Men det är en jättebra fråga. Men det är fast kör som gäller. Men flexibelt djupgående då, om man säger så. Om man vill ha en båt som har grundare kör. Du menar att den är alltså förberedd för global warming, att vi ska få en högre vatten? Det är ingen rolig sak att ställa sig in på, men det är så. Ja. Vi fick en fråga till här. Det hör jag inte dig, Staffan, eller kan det vara så? Förlåt, alltså jag mutade mig. Vi fick en till fråga angående kölen här, ska vi se. Om man vill ha en 39 som inte sticker mer än 1,8 meter, är det möjligt? Om man skulle få korta kölen så pass mycket, skulle det vara möjligt? Inte om ni vill erbjuda den kanske, men skulle det vara tekniskt möjligt? Tekniskt möjligt är det. Båten blir tyngre. Om vi går ner till 1,80. Ja, jag vet inte hur mycket tyngre. Då kanske den måste gå på 600-700 kilo till för att ha samma rätande moment. Om man inte ska minska masten. Den största negativa som kommer med det är väl också att den får en mindre vingform på masten. Alltså kölens profil minskar yta på. Och det gör ju då att avdriften blir större. Så ni skulle inte vilja bygga en sån? Vi skulle inte vilja bygga en sån. Vi skulle starkt rekommendera att man kanske muddrar vid bryggan eller får lägga sig lite längre ut i viken tyvärr. Men 1,95, alltså 1,95 eller 2 meter, den känns ju fortfarande rimlig. För det har vi ju byggt linjetter med tidigare som fungerar. Liksom linje 40 och 37 om man säger så. Men när man börjar komma ner på 1,80 på den här typen av båt, så börjar det bli lite begränsat. Det är klart att någonstans finns ju en gräns på djupet om man speciellt har ett ställe där det inte är djupare. Men ja. Min erfarenhet när jag gick från linje 33 till 37 att vi kommer in på samma ställe för kölen hamnar så pass mycket längre bak än. Och här kommer den ytterligare längre bak. Liksom. Så att ja. Det sluttar ju ofta lite under vattnet också. Det blir ett peke också, hör jag. Som man kan gå i land på. Usch. Ja. Ska vi fortsätta? Ska vi fortsätta, ja. Vi går från den här vackra bilden så kliver vi också till en annan fråga som vi har fått i veckan här, och det är prisbilden på 39. Och då har jag här jämfört 39 med nuvarande priset på 34 och 43. Och så har jag satt den i standardpriset. Standardpriset på en 34 idag ligger på 2,3 och på en 43 ligger på 2,4,3. Och 39 hamnar då i det övre spannet där, så det blir 37,50 ligger standardpriset på. Och ska man dra på så man tar väldigt mycket, alltså utöver seglingsklar där som ni ser i mitten, så drar man på extra där. Det är väl inte extra allt riktigt, men det är en väldigt välutrustad båt. Då ligger den på 5,5 miljon 39. Man klarar sig väldigt bra på 4,5 också. Men 5,5 miljon, då blir det ju ett docking-system med joystick, akte- och bordpropeller, teakdäck och sen en elvinschare och något ankarspel. Så det är ju väldigt, och en hel del lullull runt omkring också. Så det blir mycket pengar, blir det. Men jag kan inte säga att det är dyrt, men det är mycket pengar. Ja, så kan man säga. Ja. Ja. Det var nog det här jag tänkte ta. Sen efter det här så har vi planen att gå runt båten. Nej, det är det. Vi har fått lite frågor och en del av dem kommer vi spara tills vi är nere vid relevanta ställen i båten. Men vi kan väl ta
några som vi har fått in i förväg här också som ni har skickat in. Och då fick vi en fråga, och den kom även nu, en liknande, kanske samma person, men om det här, du kan ju komma och stå här bredvid mig, om den kommer att erbjudas med elmotor som alternativ. Kommer man kunna få elmotor? Det ska vi se, där är vi. Där är vi. Mm. Elmotor i 39an passar jättebra. Det gör det? Ja, det gör det. Vi har ju erfarenheter från Mattias 34 förra året som han byggde, och vi har ju positiva egenskaper eller och upplevelse av den. Så att det ska passa i 39, det finns ingen motsättning alls. Så, bra, tack. Så har vi lite frågor om placering av toalett, men det tar vi när vi går ner och när vi tittar på de bilderna. Vi kan väl ta den där nedersta frågan där. Om ni på något sätt har sneglat på andra båtar som till exempel Arkona 385 eller 345 när ni har designat eller gjort någonting med båten. Det är en bra fråga. Det finns ju väldigt många andra fina snegelbåtar som man kan titta på när man designar sin båt. Ja. Och såklart åker vi runt och tittar på de flesta mässorna som finns tillgängliga. Men sen går vi faktiskt hem och stänger in i vårt egna skal och tittar på de här faktorerna som jag beskrev om tidigare. Men naturligtvis, om man ska jämföra sig med någonting just med Arkonan, så kanske att här har vi skruvat lite mer och gått ännu längre i segel kontra vikt på båten. Men ni sneglar på tidigare modeller av linjetter. Så är det några speciella karaktärsdrag ni har liksom plockat med från tidigare modeller? Ja, jag nämnde ju några av dem tidigare här. Hanterbarheten och att segelytan inte ska bli för stor. Två rattarna från 43an, jätteviktig, men de har jag nämnt. Mm. Stäven har vi inte nämnt, men det kommer nog Marcus prata om här när vi går ner och tittar på skrovet. Att vi har kvar vår lutning på stäven. Ja, vi kan ta den här också om solceller. Hur mycket solceller får man plats med på taket, tror ni? Det utvecklas ju hela tiden, så de blir ju mer och mer effektiva de där. Men med de som finns för tillfället, hur många watt kan man få ut då? Jag tror jag lämnar över till Marcus. Marcus? För vi har ju verkligen utvecklat båten med solcellerna i åtanke. Tack för insläppet, säger jag då. Men jag svarar lite på det. Jag vet inte, hörs han? Ja. Okay. Mm. Solceller, jag får komma in här. Absolut. Solcellerna tycker vi är jätteviktiga på linje 1. Mm. Vi gör ett utrymme för dem uppe på ruffen som vi tycker är. Nu försvann ljudet från Marcus. Fortsätt. Så, hör ni mig nu? Ja, nu hör vi det. Det är bra, tack. Solcellerna är jätteviktiga för oss och den användning av båten vi gör här på ostkusten kanske mer. Vi vet att västkustseglare hamnar mer i hamnar till exempel och har möjlighet till landström och så vidare. Men det är väl lite våra båtar som vi hoppas vi prioriterar. Solceller, vattentankar. Ha ett bekymmersfritt semester seglande. Lite som jonbatterier. Ingen som har ställt någon fråga, men när vi har solcellerna där så tycker inte vi på mindre båtarna att det är jättenödvändigt. De är jättebra, men från de värda pengarna. På
Point 39 och 43 till exempel när bokpropeller fram och bak drar upp mot 500-600 ampere när man kör dem. Då behövs det litiumion batterier. Behövs det litiumion? Då behövs det litiumion batterier enligt oss. En väldigt stort flöde på ström som går ut. Men solceller på den här är egentligen två större 120 watt styck ungefär nu på. Och sen är mindre på kanske 50-60 watt. Så det kan man räkna på vad det blir. Ungefär 300. Ska vi ta och börja gå runt lite? Mm. Då växlar vi kameran. Försvann jag, tror jag. Nej, du måste... jag är tillbaka. Ja, men du hörs genom min här nu bara. Är den on mute? Nej, det är den här. Har du slagit på ljudet på den här? Nej, förlåt. Gör vi sådär. Och så startar vi videon här. Så. Vi får lära oss mycket teknik idag. Mm. Vi går en rund vandring runt båten. Vi har lite bilder sen, digitala. Men vi går bara på utsidan. Då kör vi. Vi kör underkropp med. Vi kan börja här uppe då, Staffan, och ni andra. Det som vi har på 43an. Och den här båten är relingshissen. Den här är en kraft, helt enkelt, massiv. Istället för den här aluminiumhissen som man har haft traditionellt på andra båtar. Och det är väl efter 43ans design. Och därför är det kallar att det här är en mindre 43a. Vi kallar det hellre det än en större 37a. Vad, hur sitter den ihop? Det finns några hål här som ni ser. Vi står nära. Men det är mest limning mellan skrov och däck. Och en väldigt, väldigt bred fläns helt enkelt som man limmar ihop. Så nu även inledningen med balken är också limmad nu för tiden. 90% kanske limmad balken, utan den handlar mer på vissa sätt också. Men limningarna är, de är vi helt trygga med nu för tiden. För 10 år sedan var vi inte riktigt det, men så. Och kommer man kunna vara trygg med dem i 10 år till? Ja. Minst, hoppas jag. Här finns det då något också lite unikt för linjet. Färdiga recesser för skrovfönsterna. Och de blir alltså, flushade, nedsänkta? Kommer vara införsänkta ungefär 7-8 mm. Fönstren och glasen är ju härdade och laminerade och raka. Så det här sättet när man gör det digitalt har man väldigt bra möjlighet att göra en rak yta där glaset ska sitta. Men samtidigt har man skrovformen här utanför. Så det skiljer 4 mm därifrån till dit ungefär. Sen olika upp och nere i alla hörn. Så det finns en väldigt, väldigt stor fördel att göra här digitalt. Helt enkelt. Vi fortsätter framåt. Det är också skrovfönster i fabriken. Det blir mer och mer en liten utseende sak också. Jag förstår väl att alla inte är för det här. Staffan är för det, och det är väl bra. Eller, ja, Staffan är emot det. Men nej, nu för tiden är jag för det. Komma in i förpiken med fönster ut och se vattnet. Är en väldigt härlig upplevelse enligt mig. Att när man varit in i den förpiken. Gå in fram i en fartyg som inte har skrovfönster är en stor skillnad. Och jag kan säga att när det börjar klucka lite också, man bara kan resa sig upp och titta ut genom fönstret och se om det är någon fara. Och gå och lägga sig och inte behöva kliva upp, det är ganska praktiskt kan jag säga. Ja, absolut. Vi hade en punkt som vi kollade på stäven. Där är det ju, vi kallar det för linjettstäv fortfarande. Finns någon steva längre bort här på att betrakta. Så där har vi en 43 och en 34
Sen har vi 39. Är det samma lutning? De två bortre har samma lutning, ja. Och jag tycker man ser att den är lite rakare när jag jämför så här med bilden. Från 73 när vi började bygga linjet så har stävarna gått uppåt 4-5 cm, gjort dem rakare. Just mellan 34 till 43, där stannar vi en gång. Och nu har vi fortsatt ungefär 4-5 cm rakare. Så det är väl det är mer design än användarvänlighet. Så. Ni har ju en del kvar till Shogun dock. Ja, tack så mycket. Vi kör ibland oss åt det här hållet. Den här fick vi idag mitt på dagen. Som Staffan sa, nu står ju kölen på golvet. Och man kan se att den lutar lite framåt då i, här uppe fortfarande. Så kanske den skissen ni såg på PowerPointen så såg det ännu djupare ut så här. Men den här ska nu upp ungefär 5-7 cm här. Så kommer den ytan också upp. Så. Men här har vi 3,5 ton. Väldigt bra effekt på det där nere som sagt. Vi vågar inte provstegla en båt med 1,90 köl bara för att lära oss det. Utan vi vill lägga på bra seglingsegenskaper. Och sen om kunder vill ändra djupgåendet så gör vi det. Vilket vi har gjort på 37an också. Det finns några som ändrar djupgåendet där också. Så, skrov, förhållandevis smal vattenlinje fortfarande, det av linjets DNA håller vi vidare vid. Linjeten är väl lite kända för att vara begynnelseveka, vilket innebär att de är lite lutar i början lite mer, men sen när de lägger sig ner så stannar de upp lite och blir trygga i sitt beteende. Och det har med den smala vattenlinjen att göra. Lite gamla linjer på spantrutor och sådana saker. Skulle du säga att det är liknande på den här? Absolut. Mm. Väldigt, väldigt lika. Så. Det är akten som blir störst skillnad på. Helt enkelt. Och kanske ruffen när vi går in i båten senare och sådana saker. Är det. Vi fortsätter med en sak och det är väl den här formationen på ölens överdel och båtens kölsvin helt enkelt. Så det är väl för att få kölen så smal som möjligt. Har vi två nivåer så här och man går på grund lite så blir det ingen sidokraft på samma sätt. Sidokraften fördelas på en hävarm istället för att fördelas på en platt yta som har följt det. Så det är därför vi har den här nivåskillnaden. Nu när vi står här fram så de missar ju ingenting här, vår publik. Vi fick en fråga precis här som poppade upp om att varför inte linjerna går ända fram. Brukar vi göra det? Ja, men världen är förändring. Ja. Det är bra uppmärksammat. Små saker vi ändrar på ibland som inte kanske alla tänker på. Och det är linjespelet på båten, friborden, linjernas tjocklek också är skillnad på. Eller ja, sådär. Avslut hur båten ska uppfattas. Men det är väl för att framtidssäkra lite. Martin, där uppe på kontrollbordet. Har vi fått några fler frågor när vi har gått förbi runt här som jag kan ha missat, som kan vara lämpliga att ta? Du har mikrofon, va? Så du skulle kunna läsa upp dem. Nej, inga frågor om... Kan ju tro att någon fråga, kan man få den utan skrovfönster kanske? Nej, det är ingen som har frågat. Ingen som har frågat. Bra. Jag tror du sålde in det bra, Marcus. Ingen Martin, som vågar. Martin kommer väl här snart med frågor som vi lär.
Vi tar över sidan då. Jag vill säga. Ja, precis. Vi släpper upp Staffan här fram. Ja, hur ska vi? Det står ett par gula pinnar här, slalompinnar, men det är bara så att inte kameraman ska ramla ner då. Har du med? Ja. Det är bra det. Mm. Dåligt med säkerhetsutrustning. Så. Mm. Längst fram. Med liken 43, jag är beredd och utrymme här i stäven. Det jag tyckte om på 43an och försökt implementera här är ju två stuvar. En ankarbokstuv längst fram och en segelstuv längst bak. Är det, kommer det bli två luckor eller en lucka? Det blir flera luckor här tänkte jag säga. Men utformningen här är gjord för att det är en stor lucka. Så kommer sitta på gaskolv och lite sådana saker. Under det här utre kommer man ha en gasolflaska. Så där är tanken att vi kommer ge ett gastätt utrymme in under här. För att höja nivån på säkerhet och sådana saker. De som kommer ankarspel och sådana saker så är det också möjlighet att sätta det i en främre ankarboxen som vi kallar den för. Så det blir en vattentät segelstuv här bak. Och den främre delen kommer inte vara vattentät. Och där är väl ankarbox diverse saker. När man gör det här så är det, handlar det om utrymmet ner mot förpikskojen. Hur mycket koj och mycket bredd man ska ha på själva kojen. Men det kommer alltså vara en stor lucka för allt, för båda de där hålen, eller? Det stämmer bra. Okay. En stor lucka med gummilist ordentligt så. Det finns en tillval sen att man, om man vill ha en lucka i en bakre, så kommer vi göra en lucka som följer ner den här stora luckan. Inte. Okay. En innanför. Så att man så kan gå på den om man vill ha något att stå på om man ska in i den främre. Precis. Mm. Mm. Så det finns en enklare lucka egentligen som kommer ligga om man vill ha den på en bakre. Men det viktiga är att få tätt och dränera vattnet bort och sådana saker. Det vi har gjort här också som kanske inte syns, ni kanske inte tänker på, men hålen är väldigt, väldigt stora jämfört med kanske 37an och 34an och så. Ofta har man en kant om atik på båten så går atiken runt alltihopa. Då har vi märkt att det är en liten öppning. Och det är egentligen öppningen man är väldigt stort behov av, att ha en stor öppning uppifrån. Helt enkelt. Jag hade en fråga som jag om ankarspel. Jag vet inte om jag försvann. Hör ni mig? Ja, hörs precis. Ja. Det var lite eko. Mm. Jag slog av Staffan. Okej. Men fråga om ankarspel. Jag har frågat av det. Om man vill ankarspel, är det på däck eller infällt i fören? Jag vet inte om alla hörde frågan där. Om man vill ankarspel, om det blir infällt i stäven eller uppe, infällt i stäven eller uppe på däcket helt enkelt. På 39 här kommer man möjlighet att ha ett infällt i skrovet i stäven helt enkelt. Så vi har det utrymmet med ankarboxar och sådana saker. 34 har vi inte det utrymmet helt enkelt. Så det är 34 som har uppmonterad. Så det kommer gå bra. Det kan man få infällt i stäven om man vill. Har du fler frågor, Martin? Ja, varför ingen integrerad ankarhållare i stäven? Men det var det du sa, att ha infällt. Ja, precis. Det är ingenting standard egentligen i fram på linjetten så i basbåten, utan där är det sättet standardbåten ska hantera sig, att man lägger ankare bak och går in med stäven mot en klippa är tanken. Vi vet att det är fler och fler som tycker om att ligga för svaj. Och då får man det som tillval. Då bestämmer ett infällt ankare inuti stäven helt enkelt. Som på 37an, 43an och 40an. Vi fortsätter lite.
Staffan, du filmar mest horisontellt, va? Eller? Nej, du går och kör neråt också. Vi har gjort några... Vi håller på lite här. Vi har gjort några, inte jättestora förändringar. Men det är några förändringar att vi har börjat med spår till exempel här för att få vattendränering ut. Vi har ju rör inlagda i de andra linjetterna. Vi har upplevt några att det blir lätt lite stopp i de rören. Sådana saker. Därför har vi gjort, valt att göra sådana diken, man säger. Men inte, den där luckan, inte därifrån, utan där kommer det bli ett rör till den här toalett-skylighten här, helt enkelt. För att fall och sådana saker, det är svårt att dyka hela vägen från mitten, tyvärr på båten. Sen har vi på den här linjet 39, har vi extremt, för att vara linjett, väldigt långt mellan mast och förslag. Det är den längsta, proportionellt så kan man säga, den största förseglet en linjett har. Så där har vi ökat på den fockbåtsprestandan helt enkelt. Masten kommer längre bak, skotningen blir mer extrem kanske mot mast och bom och sådana saker. Men Soldén har godkänt det och tycker att det är bra. Så där har vi flyttat bak masten lite, och det har också med inledningslayouten att göra och väldigt, väldigt mycket som sitter ihop. Så. Vi fick frågan om det är en genomgående mast. Ja, vi ska borra hål här nu snart. Så det har vi kört sedan 80-talet, har vi kört genomgående, och vi kommer fortsätta med det. Det blir bra prestanda med det, tycker vi. Masten behöver inte bli lika stubbaktig. Vi tycker att vi kan forma den lite genom däck och sådana saker. Annars är vi ganska lika med tampar som kommer ut där, tampar som kommer ut här för 110 eller 107%are. Röstjärnen har vi fortfarande inflyttade. Och det tycker vi handlar om användarvänlighet och fri passage. Det är fortfarande många som har vantna här ute, och reportrar och sånt tycker att det är bra att kunna komma förbi ändå. Men i min värld så är det egentligen inflyttade vant, och då är det enkelt att komma förbi. Så, och det fortsätter vi hävda oss. Kör på med det. Det är också bra om man har geno. Geno är jättebra. Vi flyttar masten bakåt lite så, så minskar lite det behovet. Men geno är bra för de som ska kapsela. Familjemässigt så inte riktigt stort behov. Generellt. Sittbrunnen. Fördelaktiga med... Jag har tagit efter mycket det någon från 43an. När man stått och styrt här bak med två rattar, står väldigt långt ute ut åt sidan på båten och en bred akter. Det blir väldigt, väldigt fördelaktigt med sikten framåt och känslan att styra båten. Så den är ju väldigt, väldigt härlig när man har provat den. Man pratar lite också om flödet i sittbrunnen. Med två rattar så blir det inte samma rattpedestal i mitten som ställer till det med själva trafiken i sittbrunnen. Två rattar gör att man rör sig väldigt, väldigt bra i sittbrunnen. Även när man går ur sittbrunnen, om man har ett sittbrunstält uppe till exempel, så går man bakom rattarna fram så istället för att gå in under. Utan då har man ju som en port rakt akterut här istället. En dörr med full höjd. Så det är väldigt, väldigt många som pratar om det, som kollar på andra båtar som har två rattar, även mindre båtar. Om man pratar nästintill nivå 30 fot har de väl två rattar nu för tiden. Så det har vi känt är viktigt. Vi är jätteglada att vi vågar ta det språnget med 43an. Där var det nära att vi körde en ratt. Vi vill inte göra en modern båt för mycket. Vi är en klassisk båt. Men det var vi också glada för. Skrovfönster och två rattar. Det ger en väldigt, väldigt frihet. När man är nere i båten på kvällar och kollar ut, så har man ju den här vattnet rakt bakom sig och sådana saker. Men annars har vi dimensionerat ner det lite jämfört med 43an. 43an har vi egentligen... Bakre partiet här är ganska mycket större på 43an. Så man kan röra sig framför ratten, mellan ratt och vinschar. På 39an så har vi inte prioriterat det utrymmet, utan det är bakom när man står och styr som är viktiga. Man kommer alltid gå bakom ratten runt så här. Så på framsidan är det med plottrar, om man ska ha plotterhus och sådana saker, så är det det som kommer stänga till. Så man kommer inte gå lika mycket den här vägen, utan rattpedestalen kommer komma 10-12 cm från det skottet. Och man sitter och styr väldigt bra där också med en stöd för benet. Det vi har gjort från den här första
mockuppen, den här pluggen, när Mats satt här på en bild till exempel. Men det är mycket vi har gjort. Det är allt från alla hörn så här. Vi försökte efterapa det jättemycket på datorn så mycket som möjligt. Men få till de här sista hörnen som är väldigt, ja, väldigt mjuka åt alla håll helt enkelt. Så har vi slipat mycket på dem. Vi har slipat på skålningen här och vissa kanter. Och det är väl för att vi ska känna igen oss och tycka att det är dimensionerat perfekt helt enkelt. Den här rundningen ser inte ut som någonting man gör i dator heller. På sidan av vinkeln. Stämmer bra. Så det har med vinchens in- och utflyttning här. Hur mycket man ska flytta in och ut om och passaget förbi. Den var lite rakare här med den lutningen först upp. Och lite hårdare kant. Men det tar många timmar innan första linjetten är digitaliserad. Det är väldigt många vinklar här överallt. Och får de här att gå ihop nivåmässigt också. Sådana saker. Så det känns ju väldigt, väldigt trevligt när man gjort det en gång. Det är väldigt jobbigt att gå ut på en 43 och mäta alla vinklar överallt. Så det är ett hästjobb egentligen med första modellen. Är det standard med dubbla vinklar? Dubbla vinklar är standard, men inte den där då. Nej. Knappen. Elvinklar är inte standard. Men den där är tänkt mest, den är för ja, Code Zero och lite sånt. Alla andra går på den stora vinchen. Ja, människans beteende är väl när man har en knapp på denna vinch så är det lätt att använda denna vinch, inte den. Den gör man bara i nödfall, något man måste veva för hand och motionera sig. Så här har vi gjort en liten skarpa i kant, för här ska det komma ett brytblock för alla tampar som kommer ut. Ska vi sätta en, ja, organizer, säger Daniel, heter jag precis. För att inte tamparna ska bryta för mycket åt olika håll här när man kör dem. Så det. Är det tanken att man kan använda den vinchen även för de som kommer från avlastning? Ja, när man sätter upp den organizern. Men det här formspråket för oss i närspel är jätteviktigt för linjen att känna av. Och även den här sitsen här, att det ska vara naturligt utformat och bra. Det är svårt att kanske se här, men det som är stora skillnaden egentligen med 39an här mot de andra linjetterna, det är ruffens språng framåt här. Vi har gjort en, man säger, lite skarpare kant på ruffen. Den är inte lika mjuk här uppe. Det är lite rakare och lite rakare så. Lite mer markant ruff, men det gör volymmässigt även höjden på inuti båten, så är det en väldigt trevlig volym helt enkelt. Som är en stor skillnad mot de andra linjetterna. Så vi har väl, det är väl en stor sak volymmässigt, den här inuti. Väldigt attraktivt. Det är inte tänkt att det ska vara tre luckor. Det är inte standard. Nej, men det är väl för att kameramannen inte ska försvinna. Det är lite spartanskt här nere just nu. Tanken är att det ska bli en rätt och så. Det är därför ni kommer inte ha så mycket inredning när ni ska provsegla den här första gången. Nej. Och därför måste ni, det måste vara ganska mycket jobb och liksom placera ut vikterna på rätt ställe. Ja, det är ganska mycket vikt som ska i. Så man ser tankar, motorer, bokpropeller, alltihopa. Men motorn är i. Lite tankar så, men absolut, det är många ton som ska i. Vad väger en inredning? Ja, vad går definitionen på inredning? Är det träte? Ja. Ja, nej, men vi har ju ett jättelångt Excel-program. Ja. Där vi har satt förpikens inredning, dynorna med. Om man ser toalett och blandare på den positionen. Och man har även axel, styrbord och babord då, till exempel. När man lägger in en toalettvikt så vet man var från tyngdpunkten framåt och åt sidan. Så med sådana saker så har man ju väldigt, väldigt, om man sätter alla detaljer korrekt så blir det väldigt bra. Tyngdpunkt. Vi fick en fråga. En fråga om vinschplaceringen. Hur tänker ni att ni inte har vinschar där fram utan bara allting där bak? Precis. Jag har mutat. Du har mikrofon på. Okej. Okay.
Jag repeterar frågan då, Staffan, jag vet inte om alla hörde. Men vi har ju flyttat bak jämfört med 34 och 37 och 40 så har vi flyttat bak den här. Den vinsten satt ju där framme förut. Lite under spray och sådana saker. Men för att även öka den här bekvämligheten att man ska köra allting själv från styrman, rorsman, så har vi flyttat bak den här från 43an för att det finns bredd i hela båten här bak att göra det. På en 34 är det svårt för det finns inte den bredden riktigt. Och det är för att den som sitter och styr, kan man säga generellt så har man storskoter på den. Sen kanske man har focken på den i lea, men man kan också ha Code Zero på den i lea till exempel. Och det är väl för att komma närmare. Kapacitetsmässigt är vi inte, det är inte optimalt anpassat för det helt enkelt. Det går att sätta vinschar fram också om man vill det så. Men det här är för att det ska vara roligt och segla långt. Det ska vara bekvämt och tryggt. Man har alla tampar här helt enkelt. Eller på babordssidan. Har vi några fler frågor kring sittbrunnen? Eller ska vi bara knalla? Vi har en fråga. Nu ska jag säga två frågor. Vad är det för fack bakom fötterna på Marcus? Under mig. Ja, precis. Under dig kanske. Om ni är med det facket så kan vi öppna på det. Här är tanken att det ska bli en cementpanel. Nu har Staffan sackat ihop. Så, ja. Här har vi motorpaneler och sådana saker som ska sitta. Gasreglage för dem som inte vill upp med en joystick här uppe och sådana saker. Volvo kan inte köra elektroniskt gasreglage på den här 50 hästarna de har, utan man måste upp på om det är 100 hästar och sådana saker. Så annars skulle vi vilja ha ett elektroniskt. Men kör man dockningssystem så har vi på 43an en joystick här uppe och sådana saker som det funkar väldigt bra med. Här under har vi en tamplåda sen som kommer bli väldigt lång och väldigt mycket utrymme. Här panelen lite, den gör inte det. Så det kommer bli som tre höjder steg. Det kommer djupast tampar och sen mitt emellan fack och sen ett högre fack här. Och det är för att det ska vara lätt att ta saker och hämta saker och lägga undan det torrt och fint. En fråga till, Martin. En fråga till. Hur ser lösningen med sittbrunnskapell ut? Sittbrunnskapellet ser väldigt likadant ut som en 43a. Utan sprayoden kommer gå som många linjetter. Sprayoden kommer gå hit ungefär. Och sen efter om den så kommer vi sätta en genomföring där man sätter sprayhållbågarna. Det kommer bli två bågar som är splittade. Och sen kommer de sluta rattstyrningen, rattarna helt enkelt. Så sprayen kommer fortsätta. Vi har en förhöjning från spray och den så har vi en förhöjning som vi har på 34an. 43an. Så det kommer bli någon höjd på 1,85 ungefär inuti här. Vi sprayar den här inte riktigt koll vilken höjd det blir. Det är mer med en utseende fråga. Man vill ha rymd under men samtidigt vill man inte ha en förhusvagnsaktig helt enkelt. Så stridsbrunnstältet, man kommer inte gå ut den här vägen utan man kommer mer gå ut mellan rattarna. Det kommer sluta här vid rattarna så här kommer det sluta på 1,85-1,90 ungefär i höjd. God ståhöjd för mig som är 1,70. Precis, väl tilltagen ståhöjd. Det var en fråga om öppningen i bak. Ja, precis. Hur blir öppningen bak helt enkelt? Det är precis som det ser ut. Vi kommer inte stänga till någonting som standard utan det kommer bli luckor på styrbord och babordstoftar här bak. Vi har ju som vi kallar den här luckan i mitten här, kallar vi för livflottelucka. Där man har möjligheten att ha livflotten då, till exempel. Så utrymmesmässigt så finns det väldigt mycket bredd här bak och djup också. Djupet har man väl inte alltid nytta av kanske när man ska lägga eller ta upp saker. Lägga ner är alltid bra så men. Så grundidén som vi har på 43an är så här. Vi har hanfot på häckstaget så häckstaget kommer inte komma i mitten utan det kommer komma ut på sidan så väldigt väldigt högt upp. Så man har väldigt fri passage. Sen har vi några 43 kunder som vill ha en skiva att ställa för där. Om det är för ankorna man har eller hundar eller småbarn för att stänga till och känna sig tryggt. Det får man med. I sådana fall har man en skiva som man skjuter ner och stänger. Vi har ingen sits så.
det har blivit fördelaktigt. Man sitter nästan till lika mycket så här när man seglar som bara framåt. Det är väldigt trevligt att även sitta bakåt och kolla i öppet miljö. Så. Det här hålet är för nödstyrning. Det kan vara för nödstyrning eller styrning kan man kalla det för istället. Ja. Rokult-möjligheterna kommer inte att finnas fast det kommer upp en hjärtstock där med lager och sådana saker. Så det är en hjärtstock som kommer dit. Och nödstyrning kommer inte följa med på grund av att vi har två rattsystem som är särkopplade. Så om man ser Gotland runt och sådana saker så behöver ingen nödrokult som det heter. Okej, det räcker med i och med att vi har separerat rattarnas system så är det, går det att göra det. Vissa har ju en vajer till alltihopa och då blir det ett system helt enkelt. Men att vi kommer köra varsitt system och det är en trygghetskänsla också att man vet att det finns. Om värsta fallet skulle skita sig finns det till. Ja, inga fler. Nej, men vi kan hoppa tillbaka så kanske... Lite tydligare kanske, ja. Sen tittar vi på det i verkligheten. Det är svårt att se när det är inte inre. Väldigt svårt att föreställa sig det där, är det. Är inredningen som visas nu, tror vi? Ja. Kan jag gå in på den och diskutera lite? Ska kolla om jag hörs. Gör det, Martin, tror jag. Jag hörs. Det är bara jag som inte hör mig själv. Här har jag mus. Ja. Ser musen, Martin? Ser man musen? Härligt. Jag tror vi tar ett sån nedgång. När vi kommer ner i båten. Där försvinner jag. Där är jag. Musen försvinner efter ett tag. Nedgångstrappan kommer se ut som en 43. Det är svårt. Jag har ingen bild på det här just nu. Men det är viktigt för oss att kunna röra oss upp och ner från båten utan att behöva bestiga några höga berg. Så. Fyra trappsteg som är skålade. Och sen när man kommer ner i pentryt så har vi ju valt, det kommer lite frågor på det där också, snart fixar Staffan lite andra frågor. Men... Här är också en typ av flöde och rymdkänsla i båten när man kommer ner i den. Pentryt ser väldigt likadant ut som alla linjettpentryt. Vi har byggt på med en yta här ute för att få lite mer avställningsyta och sådana saker. Så det är väldigt lika 43-pentryt med spisen är samma och kylen är samma. Kyl på 75 liter så. Det som vi har sen valt att göra för att få en bra rymd och volym i hela salongen det är att lägga som en stor garderob på styrbordssidan när man kommer ner. Jag ställer mig här istället. Vi fick in en fråga precis om köket. Pentryt, Staffan. Ja, men nej, spisen då. Jag menar spisen i pentryt. Förlåt. Kommer bara kardan upphängd så att man kan koka pasta i motsjö. Ja, men den undersökningen vi gjorde nyss då, så visade det sig att vi lagade mat. Nej då, skämt åsido. Det kommer vara en upphängd men inte fram och bak kardan inte. Utan bara styrbord-babord-lutning. Det behövs ganska mycket utrymme runt själva spisen för att använda det och kardanupphängningen på så sätt. Och det är prioritering om varenda centimeter i båten. Det handlar om att göra en båt i våran värld handlar om att prioritera upp saker. Ibland blir det för mycket prioriterat och får man prioritera ner det för att det ska bli ett jämnt bra prioritering på alla saker. Det kan finnas en baksida när någon tycker någonting är väldigt, väldigt bra så finns det något som ger avkall på det lite för mycket. Att det inte blir samma rymd på en annan ställe helt enkelt. Nu kom det en fråga om toaletten, så nu måste vi nästan fortsätta på det ämnet. Väg in. Fast jag är långt ifrån toaletten här nu så var vi på väg in där. Nej men absolut, vi förstår, vi har vridit och vändit på det här också som Daniel sa med kölens placering upp och ner om man ska ha en lyftbar köl, nedsänkbar köl. Toalettens placering som 37an till exempel har. Och det handlar väl lite om... Det är svårt att beskriva väldigt mycket saker, men en sak som var prioriterat i den här 39an, det var att kunna
gå rakt fram i förpiken, lägga sig med huvudet framåt och sova gott och kunna krypa upp enkelt så. Istället för att vända sig runt. Nu är förpiken utformad så att det ser ut som att man ska ligga med huvudena bakåt. Och det kan man göra också om man är två som inte känner varandra så bra eller inte vill. Om man är osams kanske eller vad som helst. Men om man är ute flera killar eller någonting kanske man inte vill ligga med huvudena mot varandra i mitten. Och tjejer också för den delen. Men där är väldigt, väldigt mycket utgår från huvudaxelutrymmet längst fram i förpiken. Och där har vi konstruerat allt från segelstuven och mätt och vridet på det och ankarbokstuven, vad som behövs för ankarspel och sådana saker. Så fast ni kanske vill börja bakifrån med toan där så börjar jag framifrån. Och det är ligglängderna först på 2 meter och för axlarna kojbredden är 89 nere på kojbotten här till exempel. 2 centimeter smalare än 43an. Så jag börjar framifrån och det var väl egentligen... När vi vred och vände på det här några gånger så är det viktigare än att toans placering ska vara precis vid styrbord nedgång där vi många är vana har den i våra linjetter. En annan sak som också vi kanske prioriterar upp jämfört med linjett 37. 37an var den första 40an också för den delen, men 37an är väl... Och också en väldigt effektiv båt. Men där var egentligen regnställs våtrumsutrymmen. Våtrumsgarderob är inte den största, vill jag påstå, på linje 37. Och därför valde vi, och vi har hört mer och fler som vill fundera på duscha och sådana saker. Vissa vill absolut inte duscha så. Men där har vi valt att gjort en stor regnställsgarderob med duschmöjligheter. Så här finns det väldigt, väldigt stora utrymmen. För att förvara kläder, regnkläder. Men ska man duscha så är man ju tvungen att ta ut regnkläderna då i den garderoben. Och det är för att göra ett enklare användning av båten när man är många ombord och att det är även dåligt väder så ska man ju kunna använda båten på ett väldigt bekvämt sätt. Helt enkelt. Så standardidén är inte att köra, ha någon toalett på styrbord nedgång där garderoben är, utan standard är med en toa i fram. Ståhöjden på toan här fram kommer bli 1,85 ungefär. Lite högre på den stora, lite mindre på den andra. Så det blir väldigt, för att vara en segelbåt så blir det väldigt fyrkantiga och voluminösa utrymmen framme i toaletten. Så. Sen kan man ju diskutera om man ser framför kölen och bakom kölen hur en båt beter sig. Förr i tiden när båtarna var smala i aktern, då följde de ju efter lite sjön lite mer. Nu när de blir breda i aktern så är det nästan till så att aktern kan lyfta upp väldigt snabbt med vågor som kommer och sådana saker. Så om man har en liten köl inritad här så är man inte så långt ifrån varandra framför kölen som bakom kölen om man ser vårt toalettutrymme. Vi har full förståelse att den mycket närmare går utifrån när man seglar med regnställ på sig och går ner på toaletten. Och sådana saker. Men det har gett lite avkall för att få den här våtrumsutrymmet och huvudet framåt när man sover. Och sen blir det en ganska stor skillnad på rymden. Gör vi en stor toalett som 37an har där ungefär, då hade vi gjort avkall på navbordet lite mer. Fler och fler vill ha en kyl där under, en extra kyl eller frys. Och den hade kanske stuckit in mer. Den här duschen är ju inte stor i sig. Den är 80 cm bred, så när man sitter på sin toft som är lite skålad som sitter runt säten här så kommer man att känna stor. Men som garderob känns det jättestor, men går man in i en duschrum som är 80x80, det kanske inte känns jättestort. Men för att vara en segelbåt så är det lyxigt, enligt mig. Så det finns dubbla behov av det där. Vi fick en fråga här, eller fått 2 frågor som är relaterade till det här. Den ena är om... Går du att få toaletten där bak? Det har du lite varit inne på nu. Och om det finns en tvåhytters variant. De två kanske hänger ihop, de frågorna skulle jag gissa. Ja, jättebra fråga. De 2 första båtarna som är sålda, vi kommer bygga en i här standardutförande till oss själva. Och sen håller vi på med en till kund. Och nummer 2 har
har önskemål att ha en dusch separat som den här och en sittnavigation och en extra kyl och styrbord och akterhytt också. Så vi har bollat, jag och de har bollat väldigt mycket och vi kommer fram till en lösning som funkar för dem. Så där får man ingen toalett om du läser den frågan. Förlåt, jag återkommer till det. Men där har de en, i styrbordssalong har de en extra kyl i sitt naven, eller i lådraden i sitt naven kan man säga. Sitt nav, samma storlek på dusch och sen har man en akterhytta bak också. Och det, dusch... Jag hade faktiskt fått en fråga just om man kunde få sitt nav också, så har vi klarat av den med. Ja, men precis. Vi gillar väl att vara öppna på ett sätt, men man måste förstå vilka avkall det är och vilken behov man har av det till exempel. Men en toalett, ska man ha en toalett i styrbordakter, då får man ju avkall på den hytten helt enkelt. Då blir det väldigt trevligt i förpiken om man vill ha större garderober eller större koj eller sådana saker. Men det kommer komma, om det är någon som vill ha så gör man en tvåkabiners variant också på den här 39an. Än så länge är det väldigt många som har haft tre kabiner helt enkelt och tycker toaletten fram känns i början lite ovanligt. Men det kommer mycket, det är fler saker som är lite nytt på den här. Vi har inte så många, ett huvudskott kommer till exempel inte finnas på samma sätt. Vi har byggt ett balksystem som vi litar fullständigt på och det tar ju då fördelen att vi inte kanske behöver ett huvudskott som är som ett hål kan man säga, att man går igenom en dörr. Det här kommer att vara två hörnstolpar, ena vid toaletten som ni ser och andra på garderobsidan som kommer gå rakt upp och rakt ner. Så det kommer att bli mer som en, ja, man går fram i en korridor helt enkelt på så sätt. När du säger hörnstolpar så tänker jag mig att det inte är några väggar, men det får vi hoppas att det är till toaletten. Ja, men du kan få. Så inte bara en stolpe. Jag tror inte vi behöver ha det. Men vi ska kunna ta och köra en, aktivera er lite. Just det. Och vi tar och ja, om jag omgjuta mig och stänger av Mark. Så har vi en liten undersökning här som handlar just om det här med placering av toalett och dusch. Så vi kör upp den nu. Kommer strax. Där har vi det. Första handlar om duschutrymme och det andra handlar om toalettplacering. Det finns tre alternativ på den nedre där tror jag. Så att man får scrolla för att komma åt det sista. Snabb marknadsundersökning. Nu är Daniels telefon mutad, men jag kan inte avmuta det. Jag kan bara göra av den. Så när Marcus ska börja prata så måste jag få den. Ja, vad ska jag göra? Ska han muta? Ja, okej. Okay. Det är den här. Ja, gör det sen. Det kanske var ett annat fråga. Det kan vara så. Hur går det? Ja, de har kommit på 60. Ja, det var ganska mycket text i de där två frågorna. Mm. Vi låter dem ligga upp nästa. Ja. Har du inte fått någon fråga? Vi ska se om vi tar den här frågan snart. Ja, då för er som tycker att vi har hållit på länge så kommer vi inte hålla på jättelänge till. Vi ska titta på lite inuti båten och vi har en liten fråga om inredning. Eller vi kommer prata lite om inredning, vad det blir för trä och sådär. Det passar vi på att göra när vi ändå går ner sen.
Och med resultatet av den här som ni ser så det vanligaste man skulle använda det där duschutrymmet till är att hänga blöta kläder. Även om en del tycker att det skulle vara praktiskt. Och det är mer än ungefär hälften som tycker att det skulle vara bra att ha det på det sättet som ni har designat det. Tack. Även om många skulle även vilja ha en stor toalett och duscha bak. Jag tackar för allt stöd och all öppenhet och förståelse att det... Jag ska säga att mina barn skulle vara glada över att toaletten var där fram, eftersom de sover i kojorna och hytterna där bak. Så slipper de höra mig när jag går på mugget. Jag filmar dig. Nej, jag tar det. Så vill jag. Vi ska nu... Vi kan väl ta den när vi tar den när vi är där nere, nästa poll. Då får du läsa upp resultatet. Vad har vi fått för fråga? Ja, men det tar vi också där nere. Då om jag tar och stänger av ljudet på den här. Så där, nu rör vi oss. Det är bra. Hörs jag? Ja. Ja, men det är bra. Ni kan kolla på inredningen där, komma med mer frågor när vi går in här. I förpiken. Det kommer gå att duscha i en följa toaletten om man vill det också, helt enkelt. Men erfarenhetsmässigt så är det inte så många som gör det, enligt oss. Men det kommer gå att göra, helt enkelt. Vi kan väl, ja, här ser ni rymd. Vi står på en där durkarna kommer vara. Jag kommer komma upp 18 mm, 20 mm ungefär. Det är det som händer. Så här har vi designat på 39 en balk som är helt plan. Och när den är så plan så finns det väldigt mycket möjligheter att göra specialsaker också om man vill det. Jag kan inte säga att det är billigare att göra specialsaker så, men det finns möjligheter helt enkelt. Det vi har gjort också är de här balkarna som går upp. Inte över själva köksbänken och så, men de har gått upp hela vägen. Där fram kanske är mer förståeligt, där man har röstjärn och sådana saker. Men när båtarna blir större och bredare här bak så finns det ett stort behov här när man kollar krafter i båtar och sånt. Så att det är ganska stort behov här bak också. Och med det så kan man göra lite annorlunda inredning med strukturer och skott som går hela vägen upp helt enkelt. Så vi är jätteglada att vi har kommit så här långt, att vi har orkat med och tänkt hittills på allting. Ja, det där är framför. Toaletten kommer komma här kan man säga, där jag står. Så här är ett huvudskott. Och här är en toalett som är 116 lång, 116 cm med vinklar så. Så den här höjden, det kommer ner lite däck här, några centimeter då. Men på så sätt så är det väldigt, väldigt trevligt. Just på toa så kanske man kliver upp faktiskt några centimeter från balken. Men annars har vi alltid samma nivå. Förpik, salong, akterhytterna har samma durknivå. Det kommer också göra att vi kommer dra de här dörröppningarna som är runda limkrökar. Kommer gå rakt ner och sen kommer det bli ett jämnt golv i hela båten. Kommer inte bli några skott och sådana saker som går nere. Trösklar kanske heter, högre trösklar. Så det är också en känsla i båten, ett flöde, en rymd, sådana saker som man öppnar upp nya möjligheter. Samtidigt som vi förstår toan här fram, att den är också jätteviktig att inte känna att man går fram i en förpik för att gå in i en toalett. Utanför toaletten ska tillhöra mer salongen, man kommer in från salongens hål och sådana saker. Så det, vi öppnar för alla, vi är jätteglada att få positiva och negativa saker om det här och vad man kan utveckla och inte göra. Men vi är väldigt glada att vi har fått till den här, att duschen ligger där bak, skapar en rymdmöjlighet i hela salongen som blir väldigt positiv. Så. Ni har ju i vissa båtar har ni börjat använda andra material än mahogny. Vad blir det i den här? Blir det traditionell mahogny eller blir det något annat? Mm. Det var en bra fråga. Vem det nu var som ställde den. Vi utmanar oss själva lite hela tiden. De sista åren har vi byggt
2,34 nu i ekinredning. De 2,43 vi har sålt till 2022 som vi har skrivit kontrakt på och spesat hela båten för 18 månader framåt, så har leverans. De har valt ekinredning för de 43. Så, och vi vet linje 39 nummer 2 kommer välja mahogny för den. Så i den här kommer vi köra en ekinredning bara för att visa och kanske höra reaktioner helt enkelt. Vi tror att framtiden kommer gå kanske 50-50% kommer välja ek eller mahogny. Blir det ek då även i durken? Kör man ekinredning så kommer vi köra en orandad teakdurk. Det håller bättre eller? Mycket utseende. Lacken håller väldigt, väldigt bra där. Så, Vi kan passa på, vi har en liten undersökning om just vad ni skulle föredra om ni skulle inreda en båt. Om ni skulle välja mahogny eller ek. Så vi kan köra upp den frågan. Här kommer den. Och det är en fråga bara i den här undersökningen med tre alternativ. Och det är väl de tre alternativen ni tänker er att kunna erbjuda, nämligen traditionellt med mahogny och en randig tikdurk eller randad tikdurk. Ja. Yes. Mahognyinredning med en ljus ekdurk. Och ljus ekinredning med tikdurk utan ränder. Precis. Det går att göra väldigt olika båtar med, eller olika känslor inuti båten med de medlen helt enkelt. Om man vill ha mer traditionellt klassiskt eller lite mer designad, framtidssäkrad. Ja, hur går det med svaren på kontrollbordet? Ja, fick vi svaren nu och då är det så att det mest populära är traditionellt. Med randat. Ja, med randat. Och det är, men det är inte så stort, det är ändå drygt hälften. Och sen ser vi den ljusa inredningen med teakdurk i en tredjedel. Nej, men det var nog bättre än jag trodde. Ja, så är Marcus här, han gillar den här ljusa inredningen. Vi känner också att vi måste visa det för att få förståelse för helt enkelt. Och de kunderna som har valt ekinredning och vi har suttit i båtarna känns trevligt framtidssäkert. Motorn, varför har ni valt just den här? Den mest färgen, jag tycker det är fint. Vi fick en fråga nämligen om man kunde få den med Janmar-motor istället. Vi skulle ha valde mellan Janmars eller Volvo. Vi har Janmar i en linje 43. Vi vet om man inte slår av huvudströmbrytaren på den så drar den ungefär 2,8 ampär hela tiden. Glömmer man slå av den huvudströmbrytaren. Lägger man in det. Kanske huvudbord. Motorerna är byggda i volymer, spretiga. Så är Volvo trygg, bra, säker. Martin, har vi någon till fråga som passar att ta här? Jo, en fråga om man kan få teakinredning. Ja. Ja, du menar helt teak i... Vi har inte det på agendan just nu. Frågan om man kunde ha teakinredning. Vi har inte det på standard så. Det är som sagt 35 vi byggde senast med en teakinredning. Det finns väldigt många som kör teakinredningar nu på moderna båtar. Men då är det väldigt, väldigt mycket vita material som mattor och sådana saker. Vi kör ganska mycket trä fortfarande. Skrovgarnering, om de är vitlackade så är det trä. Eller om det är ek eller vad det är, vanlig mahogny, så är det i trä. Så gör man hela båten i teak
Tiken i sig först och främst att få tag på den regnskogen och sådana saker. Eken är lite mer uppgiskt, så det känns också miljömässigt. Den första som körde ek gjorde det på grund av miljömässiga skäl. Slippa skövla regnskog till exempel. Och det har väl med flexitiken på utsidan också att göra så att det är lite mer miljömässigt och användarvänligt. Så, det är väl inte så mycket regnskog man tar om man hoppas tekniken. Nej, man kan blunda och hoppas det. Det finns inget tyvärr certifierat från den delen av världen. De som säljer försöker vara certifierade, men de har inte 100% certifiering, tyvärr. Så. Så det är nästan ett nej på den frågan. Mm. Hade vi någon sån här podd kvar? Vi har inga fler frågor. Så är det någon som har några fler frågor? Så har vi en liten avslutningsundersökning som vi inte bara lägger på här. Så vi gärna vill att vi svarar på. Vi får väl tacka för det stora antalet som har varit med. Ja, absolut. Hur många nu som är kvar här på slutet, det vet vi inte. Vi hade ju 160 stycken som har registrerat sig. Nu var det inte så många som dök upp, men bra bit över 100 i alla fall. Jätteroligt att det är så många som vill se oss. Det här är den första gången vi gör det här, så vi kommer nog lära oss lite mer med teknik och presentationer och sådana saker. Vår plan är väl att ha någonting senare. Ja, på Rosette också. Jag vet inte om jag ska lätta på det. Tacket. Ja, vi har inte bokat in något, men vi får gärna säga. Vi har inte bokat, men det finns en möjlighet. Så tack. Vi tar ju fram en ytterligare del så kommer vi hinna längre fram på den här båten. I december eller januari framåt. Och sen har vi också den andra 2043 då, som vi just nu håller på att jobba med formarna. Och fast precis idag lägger vi första laget kolfiber i det skrået. Men nu fick vi upp den här avslutningsfeedbacken och observera att den här kan ni svara flera alternativ på. Så ni måste inte bestämma om den var för lång och givande till exempel. Den kan vara eller tråkig och lång eller lång. Det går kryss alla. Men kryss säger, men det är bra om ni inte väljer helt motsträviga saker som är för lång och för kort. Det blir lite svårt att tolka resultatet. Ja. Och vill ni komma med annan feedback som ni inte kan skriva här, eller ni inte tycker att någonting passar, får ni hemskt gärna mejla till den där adressen där det står som är aktivitet@linjet.org. Och då skulle jag också säga att har ni idéer på aktiviteter som vi kan göra på det här sättet, om ni tycker att det här var ett bra koncept, så får ni gärna höra av er. Ja, du kan ta kameran här då. Du kan stänga den här undersökningen. Så vi tar jättegärna emot förslag. För ni känner att det här kommer att hålla på ett tag kanske, tyvärr. Den här pandemin. Så, och vi vill ju vara aktiva och vi vill göra den här typen av aktiviteter. Eller vi vill göra aktiviteter, så att då vill vi gärna ha förslag. Och vi, det kan ju till och med vara så, troligen är det så att vi kommer använda någon typ av sån här teknik för årsmötet som vi annars traditionellt håller i februari. Eller så flyttar vi. Vi har inte riktigt, i nästa styrelsemöte kommer vi bestämma hur vi gör det här. Om vi försöker skjuta fram det senare på året eller om vi tar det här som en digital. Vi får se vad läget är då. Så vi har ju hela tiden haft förhoppningar att nu kommer vi kunna köra även. Tyvärr. Jättetack, säger vi. Tack ska ni ha. Och tack Martin. Ja, tack Martin som står här och stått här träget och slagit på och kommer och ljud under hela.